God morgon. Klockan är 5:15 en fredag morgon. Det är min 63:e födelsedag, tror jag, när jag fyller 62. Och vi ska anträda den långa resan till Hemavan. Klockan 8 ikväll är vi där, om allt går som det ska. Efter 15 timmar har vi kommit fram till ett Hemavan som ser riktigt välkomnande ut i år. Hej! Då står vi här igen, ska lämna Hemavan och börja på Lapplandsleden. Och förhållandena är mycket bättre i år än när det började regna på oss direkt från första steget i fjol. Så vi hoppas att det här ska bli en fin tur. Efter ett par vägkilometer svänger leden över Umeälven. Vi börjar klättra upp för Jofjället. När vi har kommit upp till det första vindskyddet i en tät rad av 4 här uppe vid de små sjöarna på Jofjället, så har vi en tillbakablick över dalen med Hemavan i. Och Syterskalet gissar jag på andra sidan. Här svänger vi in på en nydragen leddel. Så får vi se om den är lite mer upptrampad än vad den kändes i fjol. Vi funderar ibland över hur många fötter det behövs för att göra en stig. Några till har absolut gått här sedan förra året. Lunchpaus vid Allesjaure. Strålande 3 första timmar. Nu ska jag sluta och tjata om förra året, för då kommer vi bara ut. Tälta där. Sen regnade vi hem igen. Men nu har vi så fina förhållanden så nu ska vi försöka gå en bit till idag. Nästan ett dygn senare är vi kvar i tältet. Det höll upp 2 timmar i natt, annars har det regnat ihållande sedan klockan 3 igår kväll. Så vi ger upp. Nu går vi tillbaka till Hemavan. Så var vi uppe på Rikarfjället. Lite bistrare nu, lite vind. Och vi ska snart börja leta efter en tältplats. Det blev inte den snyggaste X-midduppsättning någon någonsin har skådat. Vi hoppas att den ska duga för de här förhållandena. Så var det ett snöre som hade knutit upp sig i hörnet också, gjorde det hela extra pyssligt. Dåligt var det. God morgon! Efter en natt här på Rikarfjället så har vi vaknat till en dag som är mulnare än vad väderprognosen påstår. Men det är torrt och fint och lagom varmt. Och vi går till Boxfjäll idag och så tror vi att vi ska hitta en camping där. Det är lite oklart.
Det gick bara en halvtimme så blev det ju en osannolik dag på fjället idag igen. När vi går på Snurrenjunjis sluttning så är det sista kalfjället på dagens etapp. Ingen mygg, men så in i helvete med broms. En helt oändlig sluttning ner mot Skälvattnet. Nu ser vi i alla fall sjön. Bromsjävlar. Nu är det uppehåll i vandringsleden, så nu får vi prova roddled på Skälvattnet. En timme och 3 roddturer senare så ligger det snyggt och prydligt en båt i varje ände igen. Det är väldigt mycket gå i skogen på den här sträckan. Och varmt är det också. Vi tjuvtältar på Tärnavilts camping i Boxfjäll. Här finns inte en människa och inte ett telefonnummer. Servicehuset är öppet men har bara kallvatten. Och butiken påstås vara öppen dagligen 10-17. Men när vi kom 5 över så fanns det inte ett livstecken. God morgon! Vi lämnar den något aparta campingen i Boxfjäll och ska ta oss upp på berget förbi Atostugan. Och som ni ser, inte ett moln och ganska varmt idag. Efter 3 kilometer asfaltväg är man framme i Atoklimpens kulturreservat med Atostugan. Åter på kalfjället. Vilka vyer idag. En sån här dag förstår jag om folk tycker det här är mer spektakulärt än sörmländska tallskogar. Så här ser ledens första vad över Japsjokki ut. Vi har ju tur att det är så torrt i markerna så det är väldigt lågt vattenflöde. Så ja, så fort gick det med trailrunners.
framme vid sjön 962 har vi hittat en fantastisk tältplats. I något som kanske är en sankmark, men inte just nu. Underbart, vi kommer sova som grisar. God morgon! En underbar tältplats här vid sjön utan namn, sjön 962. En varm natt och påhälsning av grymtande renar. Och så fick vi grannar fast det är så få människor på leden. Och idag går vi en kort sträcka ut för ner till Arevattnet. Till stugan om den är ledig. Eller så blir det tält vid sjön. Vi hade påhälsningar ner i natt. Hörs det hur de står där och grymtar? Ledens andra vad kommer när vi ska över Kroarjokke. Ganska brett men lugnt flytande. Tredje vadet vid Nuollejokke är smalare men djupare och ganska strömt. $150 gram kompott. Det hade varit gott med lite kompott. Gott kompott. 150 gram komfort när det stänker lite lätt. Fuck you! Den rymde. 150 gram kompott. Nej, det blev kompott igen. 150 gram komfort när det regnar på fjället. Arefjället. Och Storetjokke. Vi är framme vid Arevatsstugan.
God morgon! Vi har gått upp tidigt idag för att ta oss an de 500 höjdmetrarna upp på Storetjokke. Vi hade hoppats att gårdagskvällens fina väder skulle vara kvar, men det ser inte riktigt ut så. Stugan som vi bodde i över natten räddade oss i alla fall från ett par rejäla regnskurar igår eftermiddag, så vi är glada för det. Hur det blåser idag! Och Storetjokke är mestadels höljd i moln. Jag hade väntat med lite serpentiner upp, så går leden i princip lika rakt som på kartan. Då har vi först att ta oss över Skalvattnets inlopp. När vi är nere här i dalen som leder till Skalvattnet. Det börjar gå upp för igen på Ammerö. Och nu småregnar det dessutom. Här kom vi ner. Där blev det klipp i filmen, för min telefon AK-kamera gick i nödläge. Den förstod mig inte alls i blötan. Så att nu har vi tagit oss ner för hela sluttningen, 500 höjdmeter, och ner till rastplatsen vid Sagavägen där vi ska försöka få en väldigt sen lunch. 2 timmar på asfaltväg har tagit oss till Gränssjö.